En rotekvation, det är en ekvation där x finns under rottecknet. Genom att omforma den här rotekvationen så kan man lösa den med gamla metoder. Och hemligheten då, det är att då en rot kvadreras, som vi ser här borta, då försvinner rottecknet. Men kvadrerar vi vänster led här så måste vi göra samma sak med höger led. Och om vi tittar på höger led först så ser vi att 3 upphöjt till 2, det är 9. Och i vänster led så ser vi en kvadrerad rot. Och då ser vi att det är samma tal under rottecknet där som vi har i högerledet, tack vare den här kvadreringen. Och precis det använder vi oss av i rotekvationen. Nu skriver jag upp vänster led igen. X plus 2 är lika med x. Och som kvadreringen här borta så kvadrerar jag både vänster led och högerled. Och precis det som hände här borta då, det såg vi att under rottecknet hittar vi det tal som då ska stå i högerled. Fast i vårt fall så får vi att rottecknet försvinner när vi kvadrerar. Och kvar i vänster led blir x plus 2. Och i högerled har vi också kvadrerat x till x upphöjt till 2. Så titta noga på det steget som vi gör där. Men hemligheten var att vi kvadrerade båda leden. Det här är nu en vanlig andragradsekvation som vi löser genom att flytta termerna så att alla termer är på samma sida av likhetstecknet. Då tar vi minus 2 på båda sidor och minus x på båda sidor så får vi att 0 är lika med x i kvadrat minus x minus 2. Och i vanliga fall så brukar allt det här finnas i vänster led, så nu flyttar vi över allting vid speglar. Och så skriver vi att x i kvadrat minus x minus 2 är lika med 0. Och då har vi en fullständig andragradsekvation på den form så att vi kan använda PQ-formen. Ingenting framför x upphöjt till 2. Och alla andra termer finns det bara en av. En x2, en x och en konstant. PQ-formen säger nu då att x är lika med minus. Och sen så tittar vi på det som står framför x. Och där står ingenting. Men här finns en liten etta som gömmer sig. Så det som ska stå i det här lilla bråket är då minus 1. Sen vi ska dela med 2. Sen har vi plus, minus och så rottecknet. Och så har vi minus 1 delat på 2. Som ska kvadreras. Och så har vi minus. Och så ska konstanten stå där. Men det är ett negativt tal så vi sätter dit en parentes. Så vi får minus, minus. Och så drar vi ut rottecknet hela vägen. Förenklar vi det här nu så får vi att x är lika med, ja, minus minus det är plus och sen halv skriver jag som 0,5. Och det här är också 0,5 i kvadrat som blir 0,25. Och minus minus det blir plus så vi får plus och minus roten ur 2,25. Titta noga så att ni ser hur jag gör det. Då får vi slutligen att x, det talet vi letar efter då, är 0,5 plus minus och roten ur 2,25 är 1,5. Så de två lösningarna vi hittar till ekvationen är då att x1 är lika med, så tar vi 0,5 plus 1,5, det är 2. Och x2 är lika med 0,5 minus 1,5 och det blir minus 1. Och så har vi löst ekvationen. Men nu kan man testa den här lösningen för att verkligen se att vi har kommit fram till rätt svar. Och då tittar vi på den första roten, det vill säga x är lika med 2. Och så testar vi den. Om x är lika med 2 så går vi tillbaka till ursprungsekvationen som vi har här uppe. Ja, då medför det att vänster led, skriver jag vänster led, är lika med. Och i vänster led står det roten ur x plus 2. Och i vårt fall skulle det innebära roten ur. Istället för x sätter vi in våran 2. Plus 2. Och så räknar vi ut vad vänster led blir. Och roten ur 2 plus 2 det är roten ur 4. Som är lika med 2. Jämför vi det nu med höger led här borta. Skriver vi höger led.
Och om x är en tvåa så ska det stå 2 där istället för x, alltså är högerled lika med 2. Och då ser vi att vänsterled är lika med högerled. Det vill säga vänsterled är lika med högerled. Och då har vi löst ekvationen, det vill säga x. Om x är en tvåa så stämmer det. Så det här är alldeles utmärkt. Och så testar vi den andra lösningen. Och den andra lösningen det var att x var minus 1. Sätter vi in det i vänster led så får vi att vänster led blir lika med roten ur minus 1 plus 2. Bara vänster led vi tittar på. Och minus 1 plus 2 det är roten ur 1. Och roten ur 1 det är lika med 1. Sätter vi sedan in samma tal i höger led här borta. Då ser vi att x i så fall ska vara minus 1. Så höger led blir då minus 1. Men då är inte vänster led lika med höger led längre. Det vill säga vänster led är inte lika med höger led när x är lika med minus 1. Och då har vi ett problem. Vi har kommit fram till en lösning, vår lösningsmetod här, som inte stämmer. Så det här är någon slags falsk rot. En rot är en lösning till en ekvation. Och då kan man fråga sig, var kommer den här ifrån? Ja, den dyker upp när vi kvadrerar den här ekvationen. Vid kvadreringen så dyker upp en extra rot som faktiskt är lösningen till en annan ekvation. Och den ekvationen som den här roten är en lösning till, den ser ut så här. X plus 2, precis som vi har där uppe. Men den ska vara lika med minus x. Kvadrerar vi den här ekvationen, då kommer den att se ut så här. X plus 2, rottecknet försvinner vid kvadrering. Och höger led blir minus x gånger minus x, som också är x upphöjt till 2. Minus gånger minus är plus. Och då ser den här ekvationen likadan ut som den här borta. Men ursprungsekvationen var en helt annan. Så det dyker upp en falsk rot vid kvadreringen. Så det enda svaret som är giltigt om vi börjar med den här ekvationen, det är att x är lika med 2. Det finns bara ett enda svar. Den andra lösningen, x minus 1, den är lösningen till en helt annan ekvation. Så den gäller inte i det här fallet. Så, om man löser en rotekvation med hjälp av att kvadrera båda sidorna så att rottecknet ska försvinna, då måste man kontrollera de två lösningarna man får fram i den ursprungliga ekvationen. Och där kan man få reda på vilken av lösningarna som är den korrekta.